Ja, det var väl ett fint sprängskott. Här byggs ett av de 12 visningshus som uppförs på olika platser i Sverige. Den som bygger klokt och framsynt bygger sitt hus med källarvåning och drar nytta av de ombonade utrymmen man får med lättbetong i väggarna. Alla visningsvillorna är alltså av sten och det är Ytonghus som bygger dem i samarbete med ett 15-tal andra ledande företag. Jag sa att det borde vara självklart att ha källare i villan. Men inte bara för potatis och burkar och saftflaskor. Det är så här vi ska använda källan, till trivselrum. Då får man praktiskt taget en extra villa i villan. Det är rätt skönt att ta till källarvåningen för partajer och för de som måste se alla program i TV eller vill koppla av med något annat. Det fina med att bo i villa, det är ju att man inte stör varandra. Jo, visst gillar jag på. Jo, jag säger just det att visst gillar jag pop, men inte hela dagen, alla dagar. Det finns alltid något att pyssla med för en gör-det-självare, och en villaägare får göra vad han vill i sitt eget hus. Huset är klätt med kalksandsten som är ekonomiskt, eftersom det är underhållsfritt. Vill ni se mera? Ja, då fortsätter vi vår husesyn. Ett tipptoppkök är standard, lättarbetat. Man når alla grejer. Skåp och bänkar är placerade så att man ska slippa onödigt spring. Hur stor villan är? Ja, det beror på de olika typerna. Den här är ungefär 130 kvadratmeter. Den har 5 rum utöver kök, matrum och allt till sov i källaren. Vardagsrummet är ordentligt tilltaget, med öppen spis och gott om utrymme och god sikt ut i trädgården. Den ska man väl kunna njuta av inifrån rummet också. Den här ytongvillan har 4 sovrum. Alla med egen ingång och sköna mjuka mattor på golven och nära till badrummet. Det är också trevligt att komplettera villan med en swimmingpool. Den ger faktiskt 6 månaders badsäsong. Vad det kostar? Ja, det beror på typ av villa och på tomtpriset. Den här familjen sparade ihop till kontantinsatsen tack vare ett hemsparlån. Och jag tror att det skulle bli dyrare att bo i en lika stor våning i ett nybyggt hyreshus. Ytonghus tar också hand om pappersexercisen. Det sparar tid och besvär. Det är inte så dumt det där med egen villa och särskilt inte en sån här. Och det är 12 såna här möblerade hus som visas nu i höst i olika delar av landet. I den här broschyren såg ni, så får ni veta var de ligger och när de är öppna. Varför inte göra ett besök i ett av dem? Ni är hjärtligt välkomna.